Varmt välkomna till säsongens tredje program av Studio Oddset Fotboll, där vi tar ner den andra omgången av Svenska Cupen och blickar framåt mot den tredje och avgörande omgången i gruppspelet där kvartsfinallagen ska avgöras. Nisse Johansson, du är tillbaka från Sportlov. Hade ni det bra? Mycket bra, tack. Och vi gästas idag din gamla lagkamrat Martin Mutumba. Hur är läget med dig? Det var bra, det var bra, tack. Vad gör du nu för tiden? Gör musik. Ja, och det rullar på? Det rullar på. Saknar fotbollen? Lite. Det gör man alltid. Så är det. Det är svårt att lämna den helt, Nisse, eller hur? Ja, det tycker jag. Framförallt när barnen börjar spela också, så är det väldigt kul att försöka hålla sig undan. Vad, ni spelade ihop? Mm. Hur många säsonger blev det ihop? 4, 5, 6. Mm. Något sånt där. Något sånt. Vad är din bild av Nisse så här i efterhand? Det var en kapten. Det var en kapten. Som kapten som man alltid ville ha. Vi hade två stycken under min tid. Det var han och Tjärna. Och det är Nisse en för mig, en kapten. Även när man ser han ute på gatan, det är en kapten. Om vi vänder på det då. Hur var det att spela bakom Martin Mutumba? Ja, jag har fått den frågan några gånger. Jag skulle säga att vi var som Yin och Yang ibland. Det var, jag tror att vi var väldigt olika på planen. Men samtidigt hade vi väldigt bra förståelse och respekt för varandras styrkor. Och jag tillät Martin att göra det han vill göra offensivt. Och Martin lät försvaret till mig. Så det, på så sätt så funkar det väldigt bra. Det enda ni hade gemensamt var att ni var vänsterfotade. Kan man säga så? Nej, Martin är högt. Du är högt här. Du skulle kliva in i banan igen. Ja, så var det. Och den mest minnesvärda säsongen, 2009, där din tatuering så här i efterhand fortfarande lever kvar. Hur dök det upp? Det har väl du tagit, men visste några lagkamrater om det eller? Jag berättade i boken, som man får köpa boken. Nej, men det var väl Valide Atta som jag delade i rum som inte trodde på det hela vägen. Alltså att jag hade gjort det tills han fick se det igen. När jag visade honom i rummet. Visste ni om det? Ingen aning. Hur landade det efter den här liksom avgörande matchen mot Göteborg? När man såg den? Martin, du är tokig. Det var helt otroligt att... Ja, men, det är ju häftigt, det är det. Men sen tänker man, skulle jag ha gjort det själv? Jag vet inte. Nej. Hade du visat den om ni hade torskat med Göteborg? Jag tror att jag gaddat över den eller någonting. Men annan? Ja. Exakt. Som ni säkert förstår så kommer AIK vara laget vi sätter lite extra fokus på den här veckan. Men vi ska börja med att kolla in resultatet från Svenska Cupens andra omgång. Efter en favoritbetonad första omgång så var det då i den andra omgången när de klassiska cupskrällarna dök upp. Vi kan lägga fram resultaten här och börja titta på dem. Det är ju några resultat som verkligen sticker ut. Om vi börjar med lilla Tvååker som piskade dit Norrköping, Martin. Vad säger vi om den matchen? Tvååker som är ett lag som har gått ganska bra i Svenska Cupen. De brukar ge ganska bra motstånd till sina motståndare. Det var jag inte, om jag skulle ha spelat på matchen, då skulle jag inte varit så säker på att Norrköping skulle slå dem, alltså ganska lätt. Sen när de leder med 1-0, Norrköping, så tänker man väl att okej, men nu kommer det bli... Nu löser de det. Nu löser de det. Men Tvååker streta emot, som det heter kanske. Och så vänder de matchen. Men Norrköping hade chans att göra mål innan. Den gav 15,75 med oss på Svenska Spel. En etta som gav ännu mer, närmare 18 gånger pengarna. Det var när Oskarshamn mycket överraskande slog Elfsborg. Vad säger vi där? Jag har inte riktigt fått grepp om Elfsborgs lag. Vilka som ska vara de här stjärnorna och vilka som ska göra det. Och hur de spelar. De har ändå haft en tränare, en och samma tränare i 3 år nu. Och jag vet inte, jag ser inte något speciellt med deras spel. Så att Oskarshamn slog dem, för mig det var så här, okej, det händer. Det händer. Det händer. Lite varningsflagg där på Elfsborg. Alltså. Sen har jag stått här och basunerat ut Sirius som en liten dark horse i Svenska Cupen. Det fick man ju ta tillbaka efter en 0-3-torsk mot Västerås, Nisse. Ja, man blandar ju den besvikelsen över Sirius insats till att Västerås faktiskt gör väldigt, väldigt bra. Fantastiskt vackra mål. Ja, verkligen. 1-0 är väldigt tidigt, kanske sätter någon form av ton i matchen från Västerås. Men fantastisk djupledsboll och fantastiskt avslut högt upp närmsta stolpen. Så fantastiskt bra match av Västerås och ja, besvikelse av Sirius. 5 gånger gav Västerås vinsten på Svenska Spel. Ett kryss som med, ska vi säga, 20 minuter kvar igår kväll kanske inte så många såg. Och
att Sandviken kvitterar mot Djurgården efter att ha legat under med 2-0. Ja, det var rätt överraskande. Det är väl nu alla börjar titta nu. Var är herr Danielsson någonstans på de här långa inkasten som Marcus har vann och nickar bort. Så det är absolut dåligt av Djurgården. Leder med 2-0 och det är väl 10 minuter kvar. 2-1 tycker jag är ett fantastiskt avslut från en fantastisk utsida. Väldigt bra. Andra målet är en så här tilltrasslad situation som händer i slutet i kupperna. Man kastar fram allt man har och så lyckas man trockla in den mellan benen på Vajo. Det kan hända, samtidigt lite besviken på att Djurgården sätter sig i den situationen överhuvudtaget. Om vi bara snabbt går in på det, just som vi började här med andra omgången. Bara favoritsegrar, mer eller mindre, förutom att AIK strulade till mot J Södra i första omgången. I andra omgången, när de större lagen ska möta de mindre lagen, det är årets match. Det är låga försvar som allsvenska lagen ska försöka trassla sig igenom. Malmö har problem med Karlskrona till exempel och vänder sent. Vad beror det på egentligen? Jag skulle säga att det är ganska många saker. En sak är säkert någon form av bekvämlighet hos spelarna, att det löser sig. Sen är det också, när man möter de här mindre lägre divisionslagen, man hamnar i lite annorlunda situationer. Spelarna man möter agerar annorlunda än vad man är van vid. Det är mycket mer bollar som studsar och den studsar ett tag på någon. Och liksom man hamnar lite fel och där, det är snudd på att de lägre divisionerna är bättre på de situationerna. Ja, men exakt. Och att det blir årets match för dem och de går in med allt de har. För ja, att de möter Malmö FF eller Elfsborg eller Örebro. Varenda studs som går i deras riktning är en positiv studs. Exakt. Ungefär. Så det är negativ för andra laget. Du som offensiv spelare, Martin, att dyrka upp låga försvar, hur många allsvenska lag klarar av det egentligen? Jag brukar säga att allsvenska lagen, de är lite dåliga på det där att dyrka upp motståndarlagen. Oftast när man kan möta division 2 lag och man har svårt att göra mål på dem, men sen blir de tillräckligt trötta, de här division 2, för att de jobbar ju samtidigt som de spelar fotboll på någorlunda proffsnivå, så att det blir lite jobbigare för dem på slutet av matcherna. Men det här i cupen för mig, det har alltid varit så att om man inte är med från början, då kan de ha vilka lag slå vem som helst. Så jämnt är det i Sverige. Mm. Vilka tror ni vinner då? Vi ska lägga upp oddsen för slutsegrare på Svenska Spel. Där har väl inte hänt så mycket från när vi stod här för 2 veckor sedan, va, Nisse? Malmö kvar i topp. Ja, det är väl de som har kanske imponerat mest som har flygit upp lite. Det är Malmö och Hammarby. Mm. Och som det ser ut nu rent spelmässigt så håller jag Hammarby väldigt högt. Väldigt fin offensiv fotboll, precis som förra året. Har väl slarvat lite i sista delen att sätta dit bollen. Men de kommer dit. De kommer dit på ett ganska lätt sätt också, som de gjorde förra. Så just nu Hammarby. Gå på halvfart och ändå 7-1 på 2 matcher. Ja. Då ska man vara med och slåss om det. Lite kritiskt från Billborn också. Verkligen såga sitt eget lag och att de tar dumma beslut. Men det funkar för dem. Vad säger du då, Martin? Vad skulle du spela på om du hade lite pengar över? Ja, Hammarby, Häcken, Göteborg. Jag spelar på Häcken, Andreas Alm, han vet vad det handlar om. Sen Hammarby, de spelar jättefin fotboll när de spelar bra fotboll. Och det som Nisse säger, de måste bara göra mål. De här matcherna som det kommer vara lite jobbigare kanske. Sen Göteborg, jag tror att han, tränaren, håller på att bygga någonting bra där. Sen har de många hungriga spelare som vill visa, som Tobias Sanna och Afana, som vill visa att de kan fixa det. Och sen är de hemma i deras stad. Om vi tar och tittar på tabellerna då. Ett par tabeller ser ju rätt avgjorda ut, men det finns lite intressanta grupper att ta med sig till helgen. Det är rena finaler i många. Hammarby är väl stort sett klara. Och sen har vi då rena finaler i Mjällby, Djurgården, Malmö, Eskilstuna. Där både Mjällby och Malmö då är lite förutsättet med att de kan gå vidare på kryss också. Och Kalmar kan komma att återgå till det. Exakt. Kan vi lägga in övriga 4 här där det faktiskt finns. Det finns lite skrällvarning, kanske framförallt grupp 7 och grupp 8. Ja, det är lite roligt här. Det att beroende på resultat så kan till och med Västerås här klara sig vidare från grupp 7. Grupp 8 också är väldigt tight. Där nu Elfsborg möter Örebro på Elfsborgs hemmaplan. Så den är väldigt, väldigt viktigt. Beroende på resultat där kan faktiskt Oskarshamn krångla sig vidare. Det vore ju väldigt, väldigt spännande. Mm. Och sen har vi en ren final, Östersund-Häcken, Martin. Var Östersund, med allt som håller på att strula där uppe, så har de ändå imponerat och har 9-0 på 2 matcher. Och nu ska de ner och möta ditt Andreas Alm-Häcken. Men jag tror Häcken går vidare ändå, för att det är hemmaplan. Tror jag att de går vidare och sen att jag tror någonstans att Häcken har satt sitt spel lite i alla fall. Så det Häcken tar sig vidare? Jag tror det. Bra! Nu är det dags att titta närmare på veckans fokuslag, nämligen Nisse och Martins gamla AIK.
Denna vecka ska vi alltså kolla närmare på AIK. Ett AIK som börjar lite knackigt. Kryss hemma mot J Södra och sen åker man till Göteborg i helgen. Och får faktiskt med sig det resultat som krävdes. En vinst mot Örgryte. Vad säger vi om matchen, Martin? Det var ganska mycket bra press från AIK. Stefan Silva, vi pratade om innan, om att han la upp en jättebra uppläggspass, som jag kallar det, till någon spelare som jag glömde namnet på. Asani, som missade med sin bästa fot. Och jag vet inte, alltså, spelarna känns som lite som att man vill visa att man ska spela, men man vet inte hur man ska visa att man ska spela. Det är lite, jag vet inte, det känns inte klart än, i alla fall för mig. Men sen vet man ju också att AIK har haft de senaste 8 åren, tror jag det var, eller någonting, topp 3 placeringar. Och förra året kom man 4 med poäng som man skulle, andra år skulle kunna vilja ligga med. Sen pratade Nisse om innan om att det var 8 nya spelare på plan från förra året. Så här, går det att spela den fotboll Rickard vill med nuvarande trupp? Om jag utomstående som inte är super AIK och sådär, så för mig så ser truppen ut att passa bättre med det 3-5-2 man spelade förra året än det här 3-4-3 man vill spela i år. Finns det någon, har du någon tanke runt det? Kommer AIK kunna skapa så pass mycket målchanser och vara så pass offensivt balanserade med de här spelarna? Jag pratade förra året om Stefan Silva, att det kanske är allsvenskans bästa spelare på den positionen. Alltså strax bakom, bakom anfallarna. Och jag hoppas att han tar den chansen han får nu om han får spela där. Sen de andra spelarna vet jag inte så mycket om, men jag tycker att Ofori kanske behöver en annan lekkamrat och Sebastian fortfarande ska vara på plan, men vart han ska vara på plan, men det vet jag inte var han ska vara. Vi kan ta och titta på hur det såg ut i just lördags, med, som Nisse var inne på, det är ju faktiskt bara 3 spelare kvar från förra året. Ja, i denna 11 är det ju, så det är lite skavanker. Vad händer med Colbane? Var är Colbane? Och det är en spelare som jag har sett fram emot när han är hel och frisk. Det är han tydligen inte. Det känns som han kanske kan gå in och lyfta. Men det är, just nu det, de viktigaste positionerna är ju Silva och Ylityppar. De här pocket halvforward-rollerna. Och just nu så Asani har varit där, inte riktigt lyckats. Ylityppa inte riktigt där. Att det måste hända mer. Det känns som att vi har haft en stående punkt här nu i 3 raka program. Men hur tror du att Rickard Norling mår idag, Martin? Kanske inte så bra, men jag tror att som Björn brukar vara, han brukar oftast ha lite kaniner i hatten som han tar fram innan säsongen börjar. Så jag tror att det finns lite spelare som är på väg in som kan vara med och förändra. Men inför den här matchen som de har, den här finalen då mot Kalmar, så tror jag att de kommer fixa det ändå. Det är ändå AIK. En av dem som han förmodligen lutar sig mest mot, Rickard Norling, det är ju A-landslagsmannen Sebastian Larsson. Så vi ska titta lite extra på honom just den här veckan. Vad betyder han för AIK-spel, Martin? Jag tror jättemycket, eftersom AIK är ganska starka på fasta situationer. Han är lugn med bollen, han har bra teknik. Han har, de åren han har varit här nu i Sverige, så har han visat att han håller en jättehög nivå. Han är fortfarande hungrig, som vi pratade om innan sändningen. Mm. Inte någon som kommer hem och är mätt. Hur skulle du använda honom om du var tränare i AIK, Nisse? Jag skulle ha honom där han är faktiskt. Jag tycker han är... han jobbar väldigt hårt. Det är sån här spelarpersonlighet som Christer Nordin. Alltså sån här, gillar att vinna boll, lite gnällig. Jag tror att AIK alla mår bra av att ha en sån spelare som får igång publiken och laget. Så det är, men frågan är egentligen att kan man flytta ut den lite till höger? Lite längre ner där han kan använda sin fina fot. Ja, det blir väl ett pussel för Rickard Norling att försöka lösa var Sebastian Larsson är som bäst. Och det börjar väl redan till helgen när AIK ställs mot Kalmar. Ett Kalmar som verkligen har imponerat de här 2 matcherna. 3-0, ingen snack hemma mot Örgryte och sen en fullständig utskåpning av J Södra där det står 4-0 i paus. Hur mycket har Kalmar imponerat på dig, Martin? Jag har inte sett så mycket från deras matcher, men förra året så gick det väl inte så bra. Sen nu är det väl en ny träning för många av de här spelarna. Och sen oftast, jag brukar säga att den mannen som ingen tror på oftast är den som lyckas, för han har så mycket att bevisa. Nanne tillbaka? Ja, det är inte bra för AIK. Faktiskt. Nej,
Nanne med Kalmar är ett annat Kalmar än så. Nanne utan Kalmar är en annan Nanne. Ja, du vet, han älskar det här. Han älskar att komma upp till storstan och sätta 08:orna på plats. Och liksom ändra om lite, styra om i sin 3-4-3 om det blir 5-3-2 och sånt där. Bara för att göra livet svårt för alla AIK-are. Och han kommer nog sitta och le när om det är som 0-0 efter 20 minuter och det börjar visslas på läktarna. Då kommer Nanne tycka att han har lyckats. Ja, med tanke på det, jag tänkte börja då. Om man börjar i den positiva änden, kan det här passa AIK med att det blir en match där de möter ett likvärdigt motstånd, eller vad man ska säga, till skillnad från Örgryte, där de kanske får försvara mer, ligga på omställning. Skulle det kunna passa AIK lite bättre än senast mot Örgryte? Kanske, men jag tror att alltså, AIK slår den, alltså vinner den här matchen, jag tror det. Även fast det står 0-0 efter... Alltså, jag har väldigt svårt att acceptera att Kalmar ska komma och hålla taktpinnen. Ja. Jag hade väldigt svårt som spelare. Det känns som att det kommer vara 5 000 fler på Skytteholm. Ja, det hade varit väldigt tufft att säga, nu ska vi kontra och trötta ut dem här på någon slags försvarsspelsgrej. Det hade jag inte gillat. Framförallt inte när AIK måste vinna matchen också. Ja, alltså det, någonstans är det skönt för AIK att kunna, men nu måste vi köra. Vi måste gå för det, vi måste göra mål. In med bollen i mål nu. Sluta liksom dalta, utan nu ska bollen in. Det kan absolut vara positivt. Det kan det vara. Oavsett vad så kommer det bli en väldigt, väldigt spännande eftermiddag på Skytteholm nu till helgen. Vi ska titta på de övriga matcherna. Förutom AIK och Kalmar så spelas det en hel del andra intressanta matcher. Nu ska som sagt Svenska Cupen avgöras med den tredje och sista omgången. Och AIKs match har vi redan behandlat. Övriga matcher ser ut så här. Där vi kanske ska börja med den... nu får vi se om det blir final. Men IFK Göteborg-Sirius. Mm. Ja, här tror jag Göteborg tar det här. Jag tycker man spelar väldigt bra. De har en tydlig spelidé. Sirius vet vi inte var de är efter en 3-0 eller 0-3 mot Västerås. Så Göteborg här. Vi smyger vidare till BK Häcken Östersund och här är det faktiskt en ren final med de två bästa lagen i gruppen. Jag tror Häcken vinner den matchen. De har varit i finaler förut och de vet vad det handlar om. Och jag tror på Andreas Halm. Som alltid. Ja. Elfsborg-Örebro då, där är lite frågetecken efter Elfsborgs torsk. Örebro har väl inte imponerat våldsamt mycket? Vi har inte pratat om Örebro, riktigt, ska man vara riktigt ärlig. Utan de har smyger med led i gruppen med 4 poäng. Jack Lane är på väg in. Mm. Så det här skulle jag säga en ganska öppen historia faktiskt. Elfsborg hemmaplan och någonstans, jag tycker väl att kanske Elfsborg har lite taktpinnen här. Och här konstaterar vi också att vi rätt resultat och det studsar Oskarshamns väg så kan hux flux dom stå i kvartsfinal. Det stämmer. Så en öppen och rolig grupp. Ren final Djurgården-Mjällby där Djurgården nu efter poängtappet igår måste vinna medan Mjällby går vidare på kryss. Hur ser du på den matchen på Tele2? Jag tror att Mjällby vinner. Jag tror att Mjällby vinner för att jag tror inte det kommer gå så bra för Djurgården det här året. Okay. Jag tror att förra året det var inte för att vara sån här att jag går. Men jag tror bara att inte det kommer gå så bra det här året. Det var förra året var bara en på en miljon att de vinner. Alltså, de var bra, de var starka och allting, men alla stjärnor stod rätt förra året när Djurgården vann ligan. Så i det år tror jag inte det kommer gå så bra. Så att, jag tror att det börjar här med att de förlorar mot Mjällby. Sen blir det lite tjafs i klubben och lite sånt. Då börjar det. Så kallad befriande ärlig åsikt måste vi säga. Andra laget som hör hemma på Tele2 då, Hammarby möter Sundsvall och det ska väl inte vara någon snack, Vanis, eller? Nej, det här är lite av en genomkörare för Hammarby tror jag. De ska bara se till att inte förlora med 5 och det kommer de inte göra. Så de kommer nog till då gör de väl 10 om de släpper in 5. När de får spela sitt avslappnade fotboll, så det är Hammarby här. Och sen tar de sikte på kvartsfinal. Ett Malmö som fick slåss lite oväntat hårt mot Karlskrona ska nu möta AFC i en helt avgörande match, men där Malmö har målskillnaden på sin sida. Hur går det där? Ja, det tror jag att Malmö vinner. De har mest pengar i Allsvenskan. De kommer bara visa att sådana här lag ska vi slå bara. Sen får vi se hur det går i slutspelet, men den här matchen tror jag att de vinner. Vad säger vi om Malmö sen med Jon Dahl Tomasson in? Har du sett några extremt tydliga förändringar eller var är Malmö någonstans? Jag tror att han går in för att vinna allt. Det är det han vill göra. Han vill definitivt vinna cupen. Han kommer från Danmark där cupen är överallt i cupen större än Sverige. Men han vill gå in och vinna allt. Det är jag övertygad om. Så det är absolut en viktig match för han efter en Karlskrona som var så där. Så han vill gå in och visa vad skåpet ska stå. Bra.
Hur ser det ut för dig framöver, Martin? Vad är det något särskilt som är på gång i ditt liv? Jag släpper en bok i höst och sen släpper en singel här inom en månad. Och jag har släppt singlar också, men det kanske inte någon som hör. Men, men jag släpper lite musik då och då, så det är det jag håller på med. Tror du att du kommer vara med i boken, Nisse? Jag sjunger i... Kommer du vara med på singeln? Featuring Nisse Johansson. Jag doar. Nej, han är med i boken. Han är med i boken. Nisse har betytt jättemycket för min fotboll, speciellt i AIK också. Så att han är med i boken. Känns som att om man spelat ihop i AIK, då har man ett band som håller ett tag. Det inte har hänt något speciellt. Och det som har hänt speciellt med er är att ni har vunnit SM-guld ihop. Och då håller man kontakten. Jo. Såna årgångar, det blir ganska naturligt när det är sån, när det blir sån kemi och så många stockholmare också var vi, så det är absolut. Bra, då ska vi börja runda av. Vi ska börja med att tacka Martin Mutumba. Tack för att du tog dig tid att komma hit. Tack så mycket. Nisse Johansson, vi ses nästa vecka. Yes. Och nästa vecka då har vi förhoppningsvis, om det inte drabbas något virus här i Stockholm eller i Sverige kommande dagarna, så har vi 8 kvartsfinallag klara och 4 kvartsfinaler att sätta tänderna i. Vi som har gjort Studio Oddset Fotboll den här veckan säger tack och hej.